Djungel. I Indien, Nepal och andra delar av södra Asien finns stora områden av monsunskogar. Skogarna har fått sitt namn av monsunvindarna som nästan jämnt blåser där. Monsunskogar ligger också lite längre från ekvatorn än vad regnskog gör. Djungelboken av Rudyard Kipling utspelar sig just i en sådan monsunskog och har fått stå som grund för begreppet djungel. Djungel är ett orört landskap med tät växtlighet. I djungeln lever precis som i regnskogen många olika djur och växtarter. Trädgrenarna är täckta av olika former av epifyter. Epifyter är växter som växer på andra växter utan att ta näring ifrån dem. Det är inte lätt att skilja mellan djungel och regnskog, men djungeln har lövfällande träd och en torrperiod varje år. Det har inte regnskogen. Den är alltid grön och det regnar ungefär lika mycket året om. Urskog. Urskog är skog som är helt orörd av människan. Eftersom människan har påverkat skogarna så länge hon har kunnat finns det inte många områden kvar. Urskogens ekosystem är komplicerat och bygger på ett sinnrikt samspel mellan skogens invånare. Ekosystem är ett system i naturen där de levande organismerna samspelar med varandra och med livsmiljön. Bränder och stormar är naturliga och liksom lite småskaligt jordbruk ökar de andras mångfalden i urskogen. Däremot kan felaktig eller stor mänsklig inblandning i det känsliga systemet bli katastrofalt. Nepal. I låglandets regnskogar på den södra delen av Yucatanhalvön byggde det forntida mayafolket en av de största och viktigaste mayastäderna. Den väldiga ceremoniella medelpunkten Tikal. Det bodde människor i staden redan för 2600 år sedan. Omkring år 900 övergavs Tikal och flera andra mayastäder. Det kan ha berott på överbefolkning, sjukdomar, krig eller på att regnskogens resurser var uttömda. Ruinerna i Tikal ingår nu i Tikal-nationalparken som omfattar 575 kvadratkilometer av den omgivande regnskogen. Flera miljoner människor i delar av Mexiko och Centralamerika talar fortfarande mayaspråk. Regnskog. Runt Amazonfloden finns världens största regnskogsområde. Här finns det inte många människor, men massor av olika djur och växtarter. De tropiska regnskogarna skövlas i rasande fart. Totalt försvinner över 20 miljoner hektar varje år i världen. Det är lika med ytan av 2 Island per år. Skövlingen beror på att människor vill ha virke, ved, åker och betesmark. Eller att det finns andra viktiga naturtillgångar man vill komma åt. Därför har man börjat försöka bevara orörd regnskog i många områden. Och ursprungsbefolkningen som lever i skogen kämpar för att den ska vara kvar. Tyvärr finns skumma skogsbolag som hugger ner skog även i skyddade områden. Regnskog finns bara nära jordens ekvator. Bland annat runt Amazonfloden i Sydamerika, i Afrika runt Kongofloden och i Asien på öarna Borneo och Sumatra.